Hej, Max Persson här och välkommen till ett nytt avsnitt av Max recenserar. Det är att titta på Alignment Pro. Du kanske känner igen Alignment Pro ifrån sociala medier eller att du har sett det i flera av proffsens bägare vid det här laget. Det är helt klart ett trendshjälpmedel som håller på att bli allt mer populärt runt om i världen. Och jag har använt det här nu i ungefär 1,5 månad. Både på mig själv och spelare jag coachar. Jag tänkte dela med mig av vad jag tycker om den, men också hur jag använder den och vem jag rekommenderar den för, om jag rekommenderar den. Jag börjar med en gång. Så den första frågan är ju naturligtvis, vad är Alignment Pro för något? Alignment Pro är ett träningshjälpmedel som jag kallar för en lite lyxigare siktpinne. Siktpinnar vet de flesta av oss idag vad det är. De flesta golfare har 1 eller 2 siktpinnar i bagen och det är ett hjälpmedel som verkligen kan hjälpa oss att träna allt från siktet till plan och allt vad det kan vara. Och som sagt, Alignment Pro ser jag som en lyxigare variant av en siktpinne som gör siktpinnarna bättre. Men som också gör dem mer användbara och Alignment Pro har helt enkelt blivit en produkt som verkligen kan göra allt och lite till. Och det har i och för sig inte med headcovern att göra, även om den är stilig bara den för att vara på en siktpinne. I det här Alignment Pro-paret så får man en egentligen vanlig siktpinne om vi säger så. Bara en rak siktpinne, inget upphetsande med den som du har sett förut. Utan det vi är verkligen intresserade av det är den här delen. Den här delen som vi kan göra så här med. Som vi kan böja åt olika håll. Eller vi kan böja dem båda åt samma håll och vi kan vinkla dem på olika sätt. Ganska intressant då. Och det är egentligen det här som är hela Alignment Pros del och det här som gör den stora skillnaden. För att istället för att den är hel och rak, vilket vi i och för sig kan, ska vi se, använda den som genom att göra sådär. Så kan vi också böja ner ytterdelarna, vilket ger oss den här bågformen. Vilket också ger oss en möjlighet att göra väldigt mycket intressant. Allt ifrån putt-träning till chippar, vi har drives, vi har bunkerslaget till och med använt den igenom och ja, den kan göra väldigt mycket. Vi kan naturligtvis böja en åt gången eller vi kan böja båda, vi kan böja dem olika mycket om vi skulle vilja göra det och det är egentligen bara, vilket jag tycker är absolut häftigast med den här, det är egentligen bara fantasin som sätter stopp och jag lovar att har du sett den här på sociala medier eller sett den på YouTube eller på nätet överlag så har du säkert sett en massa olika sätt att använda den på och det tycker jag är ett stort plus för ett träningshjälpmedel är någonting vi kan använda till mer än bara en sak och det gör verkligen Alignment Pro och de gör det riktigt, riktigt bra. En lyxigare variant av en siktpinne kallar jag det här. Inte bara för att jag kan hålla på och böja och ha mig med de här utan också för att byggkvaliteten är väldigt, väldigt bra speciellt för att vara en siktpinne. Det jag tänkte först och främst var faktiskt på de här gångjärnen och tänkte okej, men hur tusen ska de där hålla, hur ska de funka? Jag menar, de borde bli utsatta för både det ena och det andra och om jag använder och tränar med hur håller de om jag råkar slå till dem och allt sånt där. Och faktum är att jag kan med egen erfarenhet säga att de håller väldigt, väldigt väl. Både i högre och lägre hastighet om vi slår till dem så sätter de emot bra. Och jag har inte haft några problem med att de har blivit skeva eller att de skulle förstöras på något sätt. Och jag lovar att jag och spelare jag har jobbat med har dragit till de här med ganska bra fart stundtal. Så att byggkvaliteten är också den imponerande och det är en produkt precis som jag vill när det gäller träningshjälpmedel som andas kvalitet och de fyller liksom sin funktion och de har gjort det väldigt, väldigt bra. Så frågan är vad man använder den här lite lyxigare siktpinnen till om vi nu ska kalla den för det. Alltså vad funkar Alignment Pro till? Och faktum är att jag tror inte jag har varit i närheten av ett träningshjälpmedel som har varit så brett som Alignment Pro faktiskt är. Det är med andra ord ett träningshjälpmedel som verkligen kan träna på så väldigt, väldigt mycket. Och jag kommer under min recension här rulla några klipp där jag använder den på lite olika sätt. Allt från puttar till wedgar till chippar till distanswedgar och allt vad det må vara. Och faktum är att jag har använt den från allt till puttar upp till drivers. Jag har till och med använt den i bunkern vid ett tillfälle för att hjälpa spelare där. Och faktum är att det är det som är så häftigt och det jag tycker är så bra med Alignment Pro. Det är verkligen en utveckling kan jag säga av ett väldigt klassiskt för det här laget hjälpmedel eftersom siktpinnarna vet vi alla vad de är och vi vet många olika saker vi kan använda dem till och faktum är att Alignment Pro tar egentligen det siktpinnarna gör så bra och gör det ännu lite bättre vilket gör det ännu lättare för mig som coach eller mig som spelare att använda. För faktum är att mycket av det jag nu kan göra med Alignment Pro har jag tidigare gjort med hjälp av siktpinnar och kanske lite tejp. Och kanske istället för att jag har behövt en siktpinne till att göra det behöver jag behövt 3 stycken och behövt tejpa lite och sätta ihop dem lite grann. Så man hittat något liknande. Och det tycker jag är jättebra. Det är en utveckling som sagt av en produkt som redan fyller sin funktion. Och tack vare att vi har en vanlig siktpinne så att säga, en hel siktpinne om vi ska kalla det, utan de här gängorna så har vi fortfarande en produkt som verkligen är
komplett. Och som ni ser här, jag har ställt upp en station som jag själv tycker om att använda, både när jag själv tränar men också när jag coachar spelare för sina chippar. Jag helt enkelt bara vill att de ska lära sig att sikta men också ha koll på hur klubbhuvudet rör sig i förhållande till sitt svingspår, så att vi inte vill slå till den här ställningen här bakom. Någonting som är återigen väldigt givande och väldigt bra. Och också en övning som är extremt enkel att sätta upp i hur vi egentligen använder Alignment Pro. Det är liksom bara att böja ner pinnarna och köra ner den i marken. Så Alignment Pro gör någonting som är bra, ännu bättre, vilket naturligtvis är ett lyft. Det som jag framförallt upplever är hur snabbt man vänjer sig vid att använda de här små vinklarna. För som sagt, bara en sak som det här jag har framför mig, att kunna stötta en siktpinne så fort, bara rakt ner för att kunna ha en liten båge. Antingen för att hjälpa mig med vårt klubbhuvud ta vägen när jag till exempel slår en chip. Eller för att träna takeaway i vårt slag. Eller för att träna hur puttstroket ser ut. Eller för att träna sikt i min puttning. Ja, du förstår hur många olika delar det finns. Och det är det som jag tycker är det absolut bästa med Alignment Pro. När vi gör saker och ting så mycket smidigare. När vi fortfarande kan se siktpinnen som väldigt smidigt hjälpmedel, kan du tänka dig om vi faktiskt uppgraderar den och gör den ännu lite bättre. Vilken hjälp vi faktiskt kan få utav den. Och ett väldigt tydligt exempel på det är helt enkelt hur jag nu ifrån har stått här och slagit chippar, jobbat lite grann på hur klubban rör sig på insidan. Så kanske jag vill jobba med lite plan, då är det bara för mig att sätta upp den här, vrida runt den lite grann. Vi gör så här, spänner upp den och helt plötsligt har jag en helt annan övning som bygger på någonting jag kan använda till mina wedgar till exempel för att jobba på mitt plan. Ganska enkelt är det så att jag märker att okej, den där var lite för flakt, det är bara att styra upp den där någonstans. Direkt tar jag någonting annat och det enda jag behöver göra var att röra den lite grann och jobba med den. Och sen har jag helt plötsligt en andra förutsättning, jag kan jobba på någonting annat. Eller jag kan jobba på någonting större eller liknande. Så framförallt hur enkel den är att ha med att göra, det är nog det jag tar med mig absolut mest härifrån. Men också hur egentligen, men det jag också tycker om det är som sagt hur mycket du faktiskt kan göra med Alignment Pro. Det vill säga att du kan använda den på spelets alla delar. Och har du förstått någonting med mig vid det här laget när det gäller just träningshjälpmedel, så älskar jag de träningshjälpmedel som faktiskt kan göra en stor skillnad på olika delar av spelet. Eftersom det innebär att vi kommer använda dem betydligt mer än någonting som bara tränar plan till exempel. Eller bara tränar vårt sikte till exempel. När vi kan använda det på våra chippar, våra puttar, våra wedgar, våra bunkerslag, våra drives, allt vad det är, då har vi verkligen någonting som kan hjälpa oss och något som jag tycker är värt att stoppa i bagen. Så vad säger jag efter en och en halv månads användning av Alignment Pro? Faktum är att du kanske hörde på mig att jag är väldigt, väldigt imponerad över användningsområdet och hur stort det blir när jag kan använda ett träningshjälpmedel, allt från puttning upp till driver. Och det är inget annat hjälpmedel jag riktigt har hittat som kan göra riktigt så här mycket än, vilket jag är jätteimponerad över, vilket också är ett stort plus. Det jag också tycker är imponerande är faktiskt byggkvaliteten. De har lyckats väldigt, väldigt bra och redan när du håller i och känner på den så märker du att det är kvalitet som går in i den. Och för att vara helt ärlig, jag har sopat till den ett par gånger både med mina wedgar och mina fulla järnslag. Och den kan flyga iväg lite grann, men den håller bra. Jag har lyckats hålla den hel än så länge. Och det tycker jag också är en viktig del. Att liksom andas kvalitet och någonting. Återigen när det gäller träningshjälpmedel, så när man tar i så det känns att okej, det här är en väl genomtänkt produkt. Kort och gott rekommenderar jag verkligen Alignment Pro till den som är intresserad av att utveckla kanske sina siktpinnar som man redan har. Eller för den som är på jakt efter på siktpinnar eller riktigt bra träningshjälpmedel som egentligen inte har några begränsningar alls. Jag har visat några övningar här idag. Jag lovar att det finns så många fler där ute som vi inte ens kan tänka oss för. Jag tycker jag ser nya varje dag på sociala medier och allt vad det är. Och det är det som är så häftigt också. Att det bjuder nästan in till att hitta på egna övningar eller förstå lite grann själv vad man vill använda det till. Och det går att göra en hel del riktigt roliga saker, det lovar jag. Men Alignment Pro, en jättebra produkt, andas kvalitet och gör verkligen det den ska för så många delar av spelet att det är inget annat än imponerande. Här hade vi min recension av Alignment Pro. Som sagt, en produkt som jag själv kommer använda både när jag tränar men också när jag coachar spelare framåt. Jag kan varmt rekommendera den till någon som är intresserad av att införskaffa nya siktpinnar eller som sagt en utvecklad variant av de klassiska siktpinnarna. Det fyller verkligen en funktion. Oavsett vart i spelet du har problem så tror jag verkligen att vi kan hitta en användning för Alignment Pro. Så det är helt klart någonting jag kan rekommendera. Tycker du om det jag gör här på mspgolf.se, rekommenderar jag verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Då missar du ingenting jag gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis, så det kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Så länge för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.